Hej och välkomna till Tackle Crew. Idag ska vi jämföra två stycken spön från Daiwa. Det är Prorex X Finesse och Prorex XR Carbon Finesse. Två riktigt fina spön från Daiwa, så häng med. Först och främst vill jag säga stort tack till Daiwa som vi kontaktade för att få lite prylar av. Och de skickade grejer till oss som vi kunde jämföra och testa. Och i den här videon så ska vi testa Prorex X och Prorex XR. Båda två, deras finessspön för abborre och två sjukt fina spön som gör jobbet otroligt bra. Så häng med när vi ska jämföra de här, så ska jag berätta också vilken jag tycker är absolut bäst och vilken jag skulle satsa pengarna på. Jag tänkte börja med att prata lite grann om Prorex X. Det här är ett spö som kom ut det här året, 2024, och det här är alltså deras finessspö för abborre. Det här är ett spö som är klassat från 18, från 3 till 18 gram, och det här spöet, det väger inte mycket. Jag kommer sätta upp all stats här eller här på sidan, så du kommer se hur långt spöet är, hur mycket det väger och så vidare. Men det här är ett 7-2-fotspö. Och det här spöet är sjukt mycket spö för pengarna. Jag är faktiskt imponerad över Daiwas, liksom hur de har lyckats göra de här spöna så krispiga, så trevliga och ändå hålla ner priset så pass mycket i just det här Prorex X-spöet. Och jag har testat några av deras andra spön i den här Prorex X-serien. Så har fiskat en del gädda med deras 180 gram spö. Även prövat deras 7-10 eller 7-1 tror jag det är till och med. Upp till 120 gram. Prövat det. Men idag så som sagt ska vi prata lite grann om det här finessspöet för abborre. Och jag tycker att det här är ett sjukt trevligt spö. Runt 1000 lappen kostade. Och jämför man det här spöet med andra spön runt 1000 lappen så tycker jag att det här är troligtvis det bästa spöet jag använt i den här prisklassen. Och jag gillar Daiwa spön specifikt. Och framförallt till deras gäddspön. Jag har inte kört så mycket deras abborrspön tidigare, så jag var väldigt positivt överraskad över de här. Och by the way så har inte Daiwa sagt åt oss att säga någonting om deras spön, varken positivt eller negativt, utan vi säger precis vad vi tycker i den här videon. Men jag gillar verkligen det här Prorex X-spöet. Det känns som att direkt att du får mycket spö för pengarna. Och det här spöet som sagt, det väger inte mycket i din hand, väger väldigt lätt. Klassat 3-18 gram. Jag tycker att det är rätt klassat. Jag tycker inte du ska gå över mycket mer än 18 gram. Jag tycker att det är max. Jag tycker att det presterar, kanske har en sweet spot runt 14 gram. 15 gram kanske där. Där tycker jag att den presterar väldigt, väldigt bra. 10 gram också mycket, mycket fint. Men jag skulle kanske inte fiska 18-20 gram skallar eller gå över någonting på den här. Utan jag tycker att de är rätt klassade som sagt. Väger inte mycket. Väldigt trevlig handen. Bra rullfäste. Försöker visa er här. Snygg design. Ska försöka klippa in några videos också på hur den ser ut. Men riktigt trevligt spö i alla fall. Och det här spöet, om man jämför det då med Prorex XR-spöet, så skiljer de sig åt lite grann. Och jag tänkte ska prata lite grann om aktionen i de här spöna och även hur toppen jobbar när du fiskar med dem. Så vi ska börja med att prata lite grann om Prorex XR-spöet också. Så, Prorex XR Carbon. Det här är ju ett mycket, mycket trevligt spö som ni ser. Ser väldigt trevligt ut och när du tar upp det i din hand så kommer du också känna att det här är ett sjukt trevligt spö. Det väger lite mindre tror jag än det här Prorex X-spöet och jag tycker det märks när man plockar upp det, men kanske framförallt så tycker jag att det känns som att det är mer välbalanserat. Det är inte riktigt så top heavy, utan det är lite mer välbalanserat spö, vilket får spöet att kännas lättare i din hand också. Det här spöet har en helt annan klinga, du märker det när du känner det. Du kommer känna att det är mycket krispigare spö. Men du kommer såklart också märka på prislappen att det här är i princip det dubbla kostnaden för det här spöet jämfört med det här Prorex X-spöet. Så det ska man vara medveten om när jag pratar om det här spöet och jämför de här båda.
Men när du plockar upp det här, då känner du märker det direkt. Rullfästet är snyggare, men är också trevligare. Inte bara estetiskt, utan det känns också mer robust. Som sagt, klingan, den känns krispigare. Jag skulle säga att den här klingan känns riktigt krispig, medan Prorex X-klingan kanske inte riktigt känns så där krispig, även om du har en otroligt fin känslighet i det spöet också. All teknik och lullull och sånt där har jag inte superbra koll på, men det jag har koll på, det är när man fiskar med det här. För jag har fiskat båda de här två spöna nu ett tag. Fiskat dem, fått upp massor med abborrar, fått upp massor med gäddor. Det som man känner direkt när man plockar upp de här två spöna, det är att aktionen faktiskt skiljer sig lite grann åt. Man förstår direkt att de har försökt att göra två lika spön, såklart. De är naturligtvis ganska lika, de här två, båda två. De är klassade 3-18 gram. Jag tycker att det här spöet, XR-spöet, det kan du kasta upp till 18 gram med. Du kan säkert slänga på en 21 gram skalle också. För det är lite kralligare, eller du har åtminstone lite mer köttigare ryggrad i det här spöet än vad du har på Prorex X-spöet. Och det är väl det som skiljer sig de här två spöna åt kanske mest. Det är just den grejen att aktionen i mitten av spöet, framförallt, är lite annorlunda. Det här XR-spöet, det böjer sig naturligtvis i mitten, men det gör inte det alls lika mycket som ditt Prorex X-spö. Jag tycker att toppen, den är något snabbare i det här spöet. Och i min mening så tycker jag att den här aktionen i den här klingan, den är mycket bättre än vad den är i X-spöet. Men med det sagt så vill jag ändå säga att Prorex X-spöet är sjukt mycket spö för pengarna. Det har en bra aktion också, men du känner att det är en förfinad aktion i XR-spöet. Du känner att den laddar lite bättre, framförallt i de tyngre skallarna eller dragen du fiskar. Det laddar lite mer rätt, tycker jag, än vad X-spöet gör. Hur laddar då Prorex X-spöet? Jo, jag tycker att det här spöet laddar lite mer som en hel aktion. Böjer sig lite grann mer i mittsektionen och toppen böjer sig lite lättare. Vilket gör att spöet känns lite mer finessigt i mitt tycke, åtminstone än XR-spöet. Vilket då gör att det här spöet är sjukt trevligt att fiska när du fiskar de här lite lättare dragen. Jag tycker att det är ett känsligt spö. Jag tycker att jag känner i princip samma saker när jag drar saker på botten, till exempel, som med XR-spöet. Även om XR-spöet är mycket känsligare. Det är skillnad. Ja, som sagt, det är lite grann svårt att jämföra dem båda eftersom att priset är så pass annorlunda på dem båda. Men väldigt fina spön. Båda presterar väldigt, väldigt bra. Den här XR med en Fuego, sjukt trevlig. Den här Prorex X tillsammans med en Daiwa Ninja, alltså det är bang for the buck, ska jag bara säga. Det är sjukt mycket spö, bra kombo för dina pengar. Så kan du spendera, gå på ett XR. Kan du inte spendera, köp ett Prorex X med en Daiwa Ninja, så har du en sanslöst fin kombo. Fiskar otroligt bra och du kommer kunna fiska det här spöet liksom i många år framöver utan att ha problem med det, troligtvis. Så där har ni mina tankar, mina funderingar och lite grann jämförelse av de här två klingorna när man jämför dem sida vid sida. Och som sagt, jag har fiskat med dem båda två sida vid sida och har verkligen känt och klämt på dem, kastat samma beten och så vidare för att verkligen se vad det är för skillnad och om det är någon skillnad. Och ja, det är skillnad. Prorex XR-spöet, det är bättre spö. Men jag måste säga att jag är sanslöst imponerad av Prorex X-spöet och kanske framförallt den här kombon tillsammans. Ett Prorex X finess med en Daiwa Ninja. Där har du en kombo som inte kommer spränga din plånbok och framförallt så kommer den att överträffa dina förväntningar, tror jag. För att det är en sjukt bra kombo och tillsammans så får du mycket spö, mycket rulle och förhoppningsvis mycket fisk för pengarna. All right guys, där har vi det. Hoppas ni gillar den här jämförelsen. Hoppas den gav dig någonting. Och som alltid, ge en tumme upp ifall du gillar de här. Och vill du se mer videos som den här, så tryck gärna på subscribe också, så missar du inte när nästa video kommer. Och som alltid, tack för att du tittar. Vi ses i nästa video.